Förlåt för det där igår. Men du vet, du kan inte ge mig såna signaler och du vet, tror att jag inte ska attackera. Jag har inte gett dig några signaler. Nathalie, du ögonknullade mig igår. Nu tar jag inte ens i, du ögonvåldtog mig igår. Jag ögonvåldtog dig igår. Jag gick hem och duschade efter, förstår du? Du var på den nivån. Du gör samma grej nu här. Att jag tittar på dig menar du? Titta en sak, ögonknulla en annan sak. Okej, vad är skillnaden då? Ögonknulla, det är 1, 2, 3, du kollar djupt in.